Nej men goddag, god dag. Nu ska vi ta och skjuta ner burken som vi har skapat. Så för att skjuta ner en burk så behöver vi använda den här rejen som vi har gjort. Rejen träffar ju objekt i en viss punkt. Den här punkten vill jag ta reda på och i den punkten vill jag använda fysikmotorn för att ge en kraft i den punkten helt enkelt. Så några saker behöver vi fixa till i vårt spel. Jag har ju en burk. Burken står så fint på hyllan där borta. Jag vill att burken ska kunna träffa saker och ting så jag vill kunna använda fysik på min burk, så på burken vi tar och lägger till en komponent som hanterar just det här med fysik, det vill säga en Ridded Body. Vi ser nu här att vi har fått den här gråade grejen eller den grönade grejen runt vår burk, så vi har nu en, en Ridded Body på min burk. Så burken börjar bli ganska fin. Jag vill tagga den här också. I dagsläget så är den inte taggad alls. Så jag lägger till en ny tagg som vi kallar för BURK. Och på burken så lägger jag då taggen BURK. Nu är min burk jättefin och jag tycker det är läge att göra en prefab av den. I assets-mappen gör jag en ny mapp som jag kallar för prefabs. Och till min Prefabs drar jag nu min burk för att göra en mall av burkar helt enkelt. Så jag har en burk som står här uppe. Vi kan väl dra in en ny burk och en till burk. Kan vi dra in några stycken burkar här så jag får något att skjuta på så att säga. Mm, ja, för att få burkarna i ordning så tycker jag vi tar och lägger dem under burk här uppe. Sen kan vi väl titta på våra burkar uppifrån så de står någorlunda rätt placerade. Jag tar och markerar burk efter burk och flyttar dem lite grann så att de ser ut att stå lite mer i ordning. Det tycker jag om. Ordning och reda, det är alltid bra det. Något sånt där och något sånt där. Inte så noga, vi ska ju ändå skjuta ner dem. Så! Nu har vi lite burkar som står på hyllan där borta. Och nu vill jag kunna skjuta på mina burkar. Burkarna har en Ridded body de har en Collider och jag kan träffa burkarna. Jättebra! Vi tar och sparar det där och hoppar in i kodmiljön. Än så länge så berättar vi ju bara vad, vad vi har träffat. Vi berättar namnet på den Colliden vi har träffat. Jag tänkte visa lite fler saker som vi kan skriva ut om en Collider. Vi har än så länge skrivit ut namnet, men det finns fler grejer vi kan skriva ut om en collider. Vi kan skriva ut vilka koordinater, det vill säga x, y och z, som gäller för de här som vi gör träffat på helt enkelt. Så hur får vi då reda på x-koordinaten för den här? Ja, i vanlig ordning så tar vi helt enkelt och frågar våran hitpoint. Om vi säger hitpunkt och så tittar vi på alla olika saker som finns. Bland alla saker som finns så finns det en point. Hitpoint är, om vi tittar på förklaringen som dyker upp, the impact point som vi har träffat på. Om vi säger att vi vill skriva ut den här hit.point i x-led så skriver vi ut variabeln för det där. Vi vill även skriva ut hit.point i y-led och hit.point i z-led. Sådär, så får vi x, y, z koordinaterna för det som vi har skrivit ut. Men eh, nu ska vi snygga till utskriften lite grann också. Vad vi vill skriva ut här. Eh, vi vill skriva ut kanske en eh, ny sträng med en sån där i. Och lägga på det där värdet. Och sen så vill vi lägga på en ny sträng med ett kommatecken. Och så håller vi på så här helt enkelt och snyggar till utskriften. Så vi skriver ut x, kommatecken, x-punkten, kommatecken, och sen y punkten och ett kommatecken, och sedan z-punkten, och efter z så vill vi ha en slutparentes. Ska vi se om det där blev ungefär som, jag, som det funkade i mitt huvud. Vi tar och testar våran debuggutskrift först och främst. Den ska ju inte direkt användas i produktionsmiljö, men det är ändå kul att få den utskriven på rätt sätt. Ja, om vi tittar här nere så står det hit hylla i en x koordinat, en y koordinat och en z koordinat. Om jag träffar långt bort på hyllan så ser vi att minus 2 och så vidare jag träffar några fler gånger. Så oberoende, eller beroende på var någonstans jag träffar på den här så kommer jag få träffpunkter i X, Y och Z-koordinaterna. Jag får både x y och z koordinaterna för den punkt som jag träffat i så precis i den punkt där jag träffar där får jag reda på att träffen har inträffat sig, så att säga det är där min Raycast hit eh, träffade på ytan. Det jag nu vill göra är att ge en kraft som puttar på burken och eh, kraft kan vi ge på fysikaliska objekt. Den heter eh, 'Apply Force at Position' och det är precis det vi vill göra. Vi vill lägga en kraft på en viss position. Så vi tar och hoppar in i vår kodeditor och gör det där. Vi har fått reda på den exakta punkten där vi har träffat. Så det vi vill göra är att lägga en kraft där. Vi säger att om vi har träffat en RIDD body, det vill säga om hitpunkten är en RIDD body. Vi tar oss struntar i saker som inte är en RIDD body. Vi säger if hit.riddidbody inte är noll. Om vi inte om vi träffar någonting som inte har en ridded body så kommer det att bli noll golvet exempelvis och väggarna. De har ingen ridded body, så de kommer att säga noll Men i det här fallet så när vi träffar på någonting som faktiskt har en ridded body så vill vi göra någonting och det vi vill göra är helt enkelt att säga till våran träffpunkt att eh, den ska använda sig av rigid body och add explosion force eller add force at position. Var har vi den? Add force at position och eh, nu vill då lägga en kraft på den här punkten och eh, punkten är eller riktningen så att säga som vi vill lägga på den här. Vi kan läsa på lite grann om hur den där funkar. Om vi säger .add force, add position och läser oss in lite grann på det här så ser vi att vi vill ha en force, vi vill ha en position på den här som vi vill helt enkelt mata på. Vidare så kan vi då läsa lite exempel på hur man kan då använda den här. Så hit ridderbody.addforce.position Position. Vi behöver först få reda på vilken riktning som det ska vara och det är ju naturligtvis i den riktningen som den här Rayen går i. Eftersom det är en vektor 3 så vill jag multiplicera det här lite grann, så jag säger gånger hundra på den här kraften eftersom jag vet om att det blir en ganska mesig kraft och nu vet vi åt vilket håll det ska gå och hur kraftigt det ska vara. Nästa sak som vi behöver berätta är var någonstans den här kraften ska läggas och den kraften lägger vi i hitpunktpoint, det vill säga den punkt där vi träffade precis i den punkten. Där vill vi lägga en kraft. Riktningen på kraften ska vara i den riktningen som våran Ray går. Strålande! Vi hoppar tillbaka till Unity och ser vad som händer. Play Maximized på och vi tar och startar igång det hela. Om jag nu träffar någonting, exempelvis golvet eller väggarna som inte har, eller den där har ju heller ingen ridded body. Men om jag då träffar någonting som har en ridded body så skjuter jag helt enkelt ner burkarna härifrån. Så, så länge du har en ridded body så kan jag då skjuta på den för att helt enkelt ge en kraft i den. Positionen. Kraften 100 funkar någorlunda. Vi skulle kunna ta öka det här till att säga kraften 1000. Eller vi säger 3000. Så blir det verkligen power i den här skottena som vi har. Så eh, kraften 3000 lägger vi på den. Och eh, hoppar tillbaka till spelet. Och eh, testar det där helt enkelt. Vi skjuter med vår superstarka pistol och när vi skjuter på burken så flyger den igenom väggen. Det blev kanske lite väl mycket kraft. Vi kan nästan se här bort i himlen hur långt bort burken faktiskt tar vägen. Redan nu anser jag att kraften 3000 var kanske lite åtta i. Så jag tar och minskar ner den där en liten, liten aning igen. Så på det sättet så kan vi då skjuta ner våra burkar genom att helt enkelt skapa oss en Ray. Ta reda på punkten där vi träffade någonting och i den här punkten så lägger vi till våran fysikmotor och rigid Bodies på det vi har träffat och säger till det vi har träffat att nu ska vi lägga på en kraft och kraften ska vara i den punkten där vi har träffat ett objekt och det ska vara i den riktningen som min stråle går åt. Så på det sättet så kan vi göra oss en liten burkskjutare. Tack!